fiyat politiker ni frågar om våra åsikter, men ändå ser jag ingen skillnad. Till exempel, vi har sagt flera gånger i Malmö i alla fall, vi vill ha fler fritidsgårdar, men ändå så har ni inte tagit tag i det. Varför lägger ni inte mer pengar på ungdomsgårdar så ungdomar kan åka på fler aktiviteter? Jag tycker att ni borde bygga flera ungdomsgårdar och parker för att minska kriminaliteten. Och för att det är där ungdomarna hänger ute, då det sker det mest dåliga. Varför får inte ungdomar vara med och bestämma mer? Vad är det för att försöka få en bättre miljö? Varför är det just våran område som svartmålas? Varför besöker ni inte ställen istället för att lyssna på media och vad de skriver? Jag skulle vilja att politiker kommer ut till ungdomsgårdarna och dit där vi bor. Och då de kan se vad vi behöver, så de kan leva, de ska lägga ner pengar på. Varför är det bara äldre som är politiker? Vill ni inte att unga ska vara med och bestämma? Jag tycker att ni borde förbättra skolkuratorn så att alla ungdomar får hjälp. Varför förbättrar ni inte kollektivtrafiken genom att göra det gratis och billigare? Varför är det så långa köer i sjukvården? Kan ni inte göra något åt det? Jag skulle vilja att politiker förbättrar skolmaten så att man får bättre hälsa och klarar av skoldagen. Och jag undrar, hur kan ni ge flera jobbmöjligheter för unga så att vi får erfarenheter? Varför har inte vuxna som inte har gått skola enkla arbetsmiljöheter? Till er politiker, om ni bryr er så mycket om vård och att ni konstant ställer frågor kring vården, varför kostar det när man når en viss ålder? Är inte alla liv lika mycket värda?